C, D, E, F, G, A, B, C. Och sätter en siffra per ton. Då blir det så här. Deltagarna på Musik på distanskursen får sina uppgifter tilldelade över webben via First Class. Och de uppgifterna handlar ofta om musikteori. Det handlar om gehörskunskap, att kunna sjunga och lyssna på rätt sätt. Det handlar om analys av musikstycken eller musikform eller så. Enkel, vacker. Dagligen har vi en lång kurs i musik, musiklinjen. Och våra musik på distanskurs är 25% i omfattning. Vi har ju då ett digitalt klassrum kan man säga. Om man ska likna med något, det kan ju kanske vara om man tänker Facebook, ett flöde med inlägg. Så man skriver någonting och då blir det som en tråd kan man säga, och så kan man, svarar man på det. Hej, hej! Den här uppgiften vecka 11 handlar om att vi ska delge varandra våra förslag på appar. Vi använder Videomaten som är en funktion där man spelar in sig själv. Man får en bild och ljud då. Så då kan man presentera en uppgift eller även beskriva en uppgift som de ska göra. Ni jobbar mycket med film och videokommunikation med deltagarna. Berätta om det. Vad ger det? Ja, det är väldigt mycket tycker jag. Vi har ju bara 4 obligatoriska nätträffar på ett helt läsår. Men de här träffarna som vi gör genom Videomaten och även genom videokonferens. Vi använder också Folkbildningsnätets videokonferens. De träffarna är väldigt värdefulla där man får en närmare kontakt, där man ser varandra och kan kommunicera lite bättre i bild och tal. Förutom musik på distans också så har vi då startat en trädgårdsdesign. Och då har jag ledaren i Göteborg och så kommer hon hit ett par helger då och sen så pratar man och gör uppgifter på nätet. Och deltagare från hela Sverige. Jättekul. Vi är 3 stycken pedagoger på musik på distanskursen. Och vi har vid ett flertal tillfällen på våra planeringsdagar inte träffats rent fysiskt. Utan vi har träffats via videokonferensen, via Folkbildningsnätet. Hur funkar det då? Mötena via videokonferensen är mycket mer effektiva. Planeringen för våran kurs musik på distans, den har blivit mycket, mycket bättre. Rent pedagogiskt så tror jag att vi kommer lite längre när vi har planeringsmötena via videokonferensen istället för rent fysiskt då. Att ni jobbar på det viset, vad innebär det då i nästa steg när ni jobbar med deltagarna, tror du? Jag tror att vi får en vana att jobba i Videomaten. Vi får en vana att jobba med bild över nätet, videokonferens till exempel. Som gör att vi som pedagoger inte är så rädda för att använda det med våra deltagare heller. Vilka pedagogiska möjligheter öppnar den nya tekniken? Oändliga möjligheter. Jag tänker att varje pedagog måste ju själv utveckla och hitta sätt på hur man vill använda det här i sin undervisning. Jag tror inte att det finns bara ett recept som alla ska göra, utan det är ju jätteviktigt att man får vetskap om de möjligheter som finns och därifrån kan utveckla sina egna lektioner och hur man kan använda det i kontakter med sina deltagare. Nu är det sommar i tusen. Thank you.